Det finns inte något mer spännande. Varför det? Och vad efter det? Du får alltid bruk för kemi i alla branscher. Altså. Det är kemi i allt runt oss. En utömlig källa med både spørsmål och svar. Det är bara för spännande till att uttrycka ett ord. Det är ett heltidsstudium. Vi tar upp från de ordinarie studenterna, de med speciell studiekompetens. Vi tar upp på en intresseordning för de som inte har helt den rätta matte och fysiken. Och så tar vi också upp från yrkesfaglig. Och på kemi så tar vi upp från de som har fagbrev i laboratoriefaget och processkemi. Jag stortrives med skolan. Det är jättefin klass. Väldigt flinke, kompetente lærere. Grunnen til at jeg studerer kjemi fordi jeg har lyst til å ha en ingeniørgrad sånn at jeg kan få mer spennende arbeidsoppgaver der jeg jobbet før. Hvis du noen gang har hatt et spørsmål om hvordan noe fungerer, egentlig fungerer helt på molekylært, på cellenivå. Og det er så mange ting som fortsatt er mystisk innenfor kjemi, og masse ting å finne ut. Så da er det masse jobb for mange.